Nice eyes, Goofy. Two is nice. Reggie. Reggie. Vad fan, jävla hemsök, du. Vad fan, alltså, jag hatar den här bebisen, kolla på han. Fucking creepy, speciellt när han skakar. Ja, du är inte på planet då? Jo, jag är på planet, nu jag sticker jag fram allt. Jag är redan på planet. Jag håller på att äta upp allt. Nej. Ta inte mat från mig. Jag tar allting. Spamma ut. Kolla vilka spawnställe vi fick, Jasmin. Vadå? Kolla ut genom dörren. Aj, whoops. Är du helt seriös? Reggie! Åh, de är överallt! Ej, vi tar lite grejer alltså. Det är klart, vi ska ta rep allting. Vad var det där? Ja, det var du. Ta en massa stenar och grenar för vi behövde sist. Ja. Reggie! Då har de jävla kaninerna. Jag såg raccoons också. Vad fan heter de på svenska? Åh, där är han! Tvättbjörn. Gå in till tvättbjörn, hora. Åh, jag dödade den. Reggie! Ja, de ger ingenting. Allting var ju wang. Åh, oh, jag fick två klott. Åh, oh, här. Åh, oh, ge mig! Oh. Klott. Ja, men vad hittar du rep? Byggde du någonting? Nej, jag dödade en... du satt på armor, eller? Mm. Åh, oh, där är Bambi. Ja, dö! Nej. Så det var så offensiv. Var hittar du rep någonstans? Nej, jag är... Åh, oh, Bambi. Jag såg Bambi. Mitt Bambi. Nej, jag såg Bambi. Sån där. Åh! Oh. Åh, oh, vad fan ligger deras rep? Oh, tvättbjörn! Kom hit! Får man någonting av tvättbjörnen? Nej, jag dödade den precis. Oh. Droppa ingenting. Oh shit. Vänta, så får du se. Ja, oh, nu börjar musiken. Här är massor med rep. Oh yes. När den här låten kom från början när jag började spela, jag var fett rädd. Spox. Vi borde bygga vårt läge. Jag var så paranoid. Jag bara, oh shit, kommer de, oh shit. Vi borde bygga vårt läge precis här. Åh, oh, nej. Jasmin. Oh. Vad? Jag plockade upp en tennisboll. Släpp den då. Jag gjorde det. Man får inte fucka omkring med dem. Nej. Can't carry any more booze. Oh. Vad är du, en pussy eller? Reggie! Vad gör du? Vad är det där? Oh. En tennisboll. Wow, jag hittade bara ser man ett rep? Ja, ett rep. Ja, jag har också hittat en sån. Vad är det? Ett till. Kolla här, Jasmin. De är inuti marken. Vi sticker härifrån. Vänta, det kanske finns... Oh my god, de här! Holy shit, Robin, de här! Oh, I'm out, bitches, I'm out! Oh, charge! Men jag har ingen HP. Käkar i jävla mätt! Spring, Robin, vet du hur många de är, eller? Hjälp mig! Många de är! Hjälp mig! Oh, Bambi, ska inte livet... Jag tänker springa, fuck det här, jag tänker springa. Hjälp mig! Fuck you. Hjälp mig! Jag hjälper dig snart. Fuck off! Oh. Bitch! Just det! Okej, då fuck it. Bitch! Oh my god. Jag vill ha ditt vapen! Oh. Han har glitchat in, jag når inte honom. Så, nu. Så jag fick hans vapen. Jag ska equipa den. Oh, yes. Jag ska visa dominans, kom tillbaka! Kom tillbaka! Oh. En bitch som slår bara på någonting. Donen. Oh, han bara han bara sprängdes. I'll take it. Ja, ah, det var han jag dödade. Akta, jag ska inte slå nu. Oh. I med huvudet, jag behöver det. Vi måste få filera fjädrar. Åh, oh, en fågel! Oh, där är fågeln. Åh, oh, den fick tillbaka! Här då. Och nu börjar musiken igen. Åh! Oh. Jag har ingen du köper mycket smite. Slå dem, Jasmin, de fokuserar på mig. Jag har ingen mana heller. Mana, stamina. Fuck off! Oh. Så ramlade en kul. Finisher! Oh. Vad fan är det där? Jag skultar på henne! Oh. Hon sa mig blodig, eller? Nej, jag screenshotade ett par stycken. Kom hit! Kom hit! Oh. Jävla häx, kom hit! Sluta äta på henne! Fuck off! Oh. Men vad fan, jag kan inte slåss i vattnet, lilla... Vad fan, hon gjorde typ för att surra där på mig. Jag flög iväg när hon slog mig. När jag blockerade. Ja, bitch. Kom igen, stamina. Ja, jag håller på. Nej, någon springer mot dig nu, Jasmin. Han bara snurrar och sprang iväg. Fuck off! Nej, döda han. Din lilla bitch.
Ta en svar på Jasmin. Oh. Mobbad. Åh! Oh. Get ja. Open ja, no, no. Och lever fortfarande. Så. Oh. Jag kan inte stycka dem. Ej, ta en hans vapen, Jasmin. Var är den? Här, det ligger två här. Så. Vart? Jag ser dem inte. Precis här. Inte för mig. Oh, jag går in i den. Ja, fuck, jag där är huvudet, jag tar den. Så. Vi ska härifrån, kom hit. Bambi! Oh. Och Jasmin, kom ihåg, fiska inte. Nej, jag får inte göra det. Oh, oh, kom hit, Bambi! Din lilla bitch. Vi ska käka lite svamp. Bruna svamp är okej. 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 De borde lägga till björnar. De borde lägga till hostile mobs som björn. Det kommer säkert. Det ska gå kul. Ska man göra björnarmor? Kan jag gå ner ett träd med det här? Nej, det kan jag inte. Var bygger vi? Ja, nu. Fan, tappar du HP av? Vad fan hände? Känner du den båten där nere? Det finns ingen båt för mig. Va? Nej. Du kommer ramla ner och dö. Jag vet. Oh shit. Oh. Där är den ju. Vad om jag hoppar ner i vattnet? Testa. Får jag den? Jag hänger efter dig, Jasmin. Okej. Okay. Oh. Oh nej, nej, det är Marcus! Oh shit, oh, shit. Nej! Jag lever! Ah. Jag lever! Jag lever! Oh my god. Oh my god. Hur överlevde du där? Oh my god. Kolla nu, har jag bara den. Bara tar upp en. Kolla nu, vi inte kommer komma upp igen. Ofta vi överlevde. Alltså. Ej, oh, vi måste döda den där fågeln. Här, du får båten. Jag ska skjuta en pil om det sista jag gör. Jag fick en rep, jebari. Åh. Oh. Ah, den här. Jag har aldrig sett den här båten. Fågel! Du försöker livet till mig. När du ser fågel, döda den. Vi behöver fjädrar. Hur kommer vi ut härifrån? Får simma runt hela skiten. Ja, oh, for fuck's sake. Det simmar ju det värsta som vi ser. Simmar ju det värsta. Så finns det att göra på det jävla spelet. Om vi hade haft lag så skulle vi kunna bygga en båt. Ja, men nu... Snurr omkring. Det här var fan inte värt, alltså hoppa ner för lite rep. Snurr omkring. Okay, fan, jag får skaffa gadget. Bryter lagen, vet du, laws of physics. Mm. Tänk om vi hittar en pistol. Ja, för det kommer vi också hitta. Åh! Oh. Okej, all lilla snabba, I'll take it. Ja, ja, det är som Mario Kart, så, de här boosters. Alltså, dina öron sticker ut så jävla mycket. Jag tror vi kan komma upp här. Jo, det ser ut som nu. Det ser ut som stranden. Men så här. Ja. Ja, det gick. Nej! Åh, det blir träkojan all over again. Åh, oh, nej, nej! Jasmin, bitch, vad ska du göra? Nej, kom du upp! Fuck, kom du upp? Åh, oh. Oh, nej! Oh, oh yes. Åh, oh, det är för steep. Eller vänta. Oh, fucking mountain climbers. Åh, oh, nej, nej, nej! Oh, oh, oh. Jävla get, jag inglitchade. Åh. Bergsget. Åh, åh! Kom du upp? Oh, nej, jag gled ner. Det här kommer inte gå. Oh, nej! Yes! Wall climb eller berg climbing simulator. Åh oh, nej! Oh. Jag känner. Jag känner. Hur kommer vi ut därifrån? Ingen aning. Jag vet... Oh. Never do this at home, kids! Nej. Det finns ingen vi hoppar på. Ey, kolla på den här. Oh. Jävlar vad djupt ner man gick. Jag tror att det är där stranden där framme. Ja, det är säkert. Jag ser under vattnet. Ja. Ey, en... ska vi gå in, Jasmin? Vadå? Det ser ut som en entrance. Till höger. Åh, oh, jag ser... Nej, det är inte.
Varför du simmar snabbare än mig? Går det snabbare? Ja, side-swimming. Varför man simmar snabbare om man simmar åt? Okej. Okay. Eller är det en ingång? Jag vet inte. Ska vi testa? Ja, vi går in. Okej. Okay. Simma åt... jag vet. Fuck physics. Nej, det är det inte, tror jag. Nej, det är det inte. Nej. Jag tror att speeden blir multiplayad om man håller in W och någon sida samtidigt. För kolla, jag börnar förbi dig nu. Vad fan? Jag ska visa simma så typ 45 graders vinkel. Aha, och det går snabbare. Eller 45, nej det är det inte, vad säger jag? Nu vet vilken vinkel jag menar. Linus fuckad vinkel. Ej, det ligger en väska där. Ser ut som. Åh, oh, yes, land! Men jag börjar förbi dig nu. Vad fan är du? Ja, där är du. Åh, yes. Alltså, jag håller bara in vet du, W och A. Ja, jag har med. Åh, oh, tack gode gud, civilisation! Åh, oh, nej, vi på kanden... Ta en fågel! Oh, vad fan är det för tentakel? Vad fuck är det här? Jo, vilken texture! Ja, what the fuck är det här för något? Ew. Åh, sko... Yes! Vi hittar tillbaka. Oh yes. Robin. Ha? Ser du där borta i distance? Är det båt? Jag ser ingen båt. Ja, det är båten. Så han äter min chocolate energy bar. Åh. Oh. Oh. Det är nog bara för att jag åt de där svamparna när jag har mer energi än dig. Ja. Stick. Ja, oh, jag ser ingen båt. Du får lyssna på musik utan mig. Oh, hör du hur ljudet? Jag hörde det. Eller? Nej, det lät som typ en machete högg genom livs eller någonting. Nej. Inte för mig! Här är hajarna. Den där CP-hajen. Om du ser en fågel på båten, döda den. Vadå då? Kollekta så många fjädrar du kan. Jag ska inte springa 90 grader också. Eller, jag känner inte grader för. Seagulls! Fuck off! Bitch! Oh, jag fick den! Ge mig fjädern! Robin? Ja? Nej, du kan inte se mig. Okej, never mind. Så. Åh, oh, yes! Har du yes! Den? Har du kastat spelaren? Ge var du. Åh, oh, vad var det för att göra... Ska jag spela? Ska jag spela den? Ja, som du vill. Restores energy. Okay. Hur fan gjorde man pilar, Jasmin? Du behöver fjädrar, pinne och... någonting. Jag testar fjädrar, pinne. Jo, de hoppar in i vatten. Fan, vad fult det låter. Ja, jag vet. Hey, det ligger några campingar. Hej, vet du vad du måste testa? Mm. Husbåt. Ja. Ja, man kan bara gå igenom. Ja. Jag måste testa om det här går. Vad fan är en pinne och klopp? Är det seriös? Okej. Okay. Jag har byggt en dildo. Va? Jag har byggt en dildo. Vad är det där för något? Det är pinne och klopp. Jag ser upgraded. Bara den pinnen, jag ser bara den pinnen. Upgraded. Jaha, du ser den. Upgraded, stick my ass. Då hade man typ tänder och pinne och klopp för att göra pil. Ja, man kan fiska med den. Vad bra att det går att fiska. Nej, för vi kan ju fiska också. Vad ska vi bygga? Vad ska vi bygga för ja, nu. Ska du testa bygga en båt? En båt, ja. Ska jag lägga fram den där? Ja, ah, visst. Eller vill du som lägger upp den? Oh, jag som är viska till space. Ja. Jag skjuter den. Jag vet. Jag ska bara kolla upp lite snabbt på mobilen. Man bygger pilar. Houseboat. Oh my god, vi behöver mycket alltså. Det kommer gå snabbt vid två. Ja, men vi behöver klopp. Klopp? Oh. Jag har lite klopp fortfarande. Ska man lägga den på vattnet eller ska man... Nej, lägg den på stranden. Vi kan knäppa in den sen. Lägg den nära... Nej. Ta bort den, Jasmin, så lägger du den här i skogen. How to build arrows.
craftable... Man kan göra medicin också. Ja, det vet jag. Hjälp mig bygga nu epic musik här. Vänta. Bow, arrows, stick, plus 5 fjädrar, jag har 4 fjädrar. Och jag behöver en till fjäder. Ta den fågeln! Och jag har exakt 5 fjädrar. Så jag har bilar. Kan du slå på den? Ja, jag hittar, jag ser också launch. Ja, oh, nice. Skönt att slippa bygga så. Robin. Vad? Hur fan märkte du det av honom? Det går inte att paja honom. Ja. Han är ostrock. Han är oförutslagbar. Vi kan inte breaka hans wheel. Det är skönt att det stackar upp hur man hugger ner den här snabbt. Mm. När man är två på ett träd. Jag var det. Jag börjar få tree-sap. Jag kan göra min tandexa igen. Åh. Oh. Oh, vad fan. Vadå? Min mus fuckar ut. Så kunde jag typ titta ner helt jävla random. Det var en kannibal. Nu jävla kommer musiken igen. Ja, jag ser inget! Wow, den har försökt att flyga. Den rullar ju inte. Men... Så. Ja, varför börjar musiken? För att jag spelar. Åh, oh, där! Jasmin! Det kan det vara. Döda han. Det är henne. Det är därför jag hör den här musiken. Kom in. Så. Backstab, bitch. Fan, jag satte på en katt! Åh! Fuck, nu fortsätter vi hugga lite i träd. För jag hörde den här musiken, du vet, från... När man går in i deras kamp, till exempel. Ja. Mm, den hörde jag. Åh! Jag bygger en kamp och jag ska in. Jag måste köra någonting. Nej, en massa glad bars eller någonting. Jag lever på glad bars. Chop it! Jävla turtle! Kan man döda den? Om du hugger den i huvudet. Ja. Oh, jag behöver en sten. Har du en sten? Ja, där. Ja, där. Så. Fuck you, bitch. Oh, jag har musiken. Ja, här är de. Jag såg dem. Jag missar dem. Ja, de slår varandra. De slår varandra. Fan. Alla skärpar. Döda han. Bakom dig, Jasmin. Bakom dig. Fuck off till våran husbåt! Bitch! Ah! Åh! Åh, tog fett mycket på mig! Snälla då, jag har ingen stämmer för det här. Åh, gode gud. Åh, gode gud. Där dog han. Shit, de var många som stack i vägen. Ja, bra. Fan, jag sjunker liksom. Halva HP:t på mig. Shit! Har du medicin? Ja, det är det sista. Ja, bra. Ja, oh. Jag trodde det skulle bli båten. Och så blir det regna också. Fuck it, epic musik. Den flög in i eld! En fågel, eller? Nej, där, jag ska se dem. Han kommer emot oss. Han springer över sjön. Jag ser honom, jag ska döda. Ah, jag fick det på mig! Ja, det var en båt. Åh, oh, de är här! Nej, han brinner dem i campfire! Fuck off! Ja. Han tappar tänder av elden! Ja. Oh. Vad fan gör tänder på en yxa? Gör det mer damage eller då? Nej. Är det bara för att pippa sin yxa? Check. Åh! Oh. Åh! Oh. Oh. Vad? Vad? Jag typ tände min yxa. Om någon jävla reason. Tänder du din yxa? Ja, tydligen! What? Vänta. Oh. Ja, jag tände min yxa! Du tände min lighter? Ja, jag tände min yxa med min lighter. What the fuck?
Ja, är det bara för att du har klopp på den? Yeah buddy, ja. Yeah buddy. Fast det är bara ett par sekunder, men alltså... Ja. Det är skitbra. Ja, nu vet jag i alla fall det där är till för. Alltså min, en till kannibal. Vart? Jag håller på att mobba honom. Oh, motherfucker! Oh, han är helt svart. Ah. Oh, jävla turtle, försvinn. Där är ugly business. Ah. Så jag han dog. Vi behöver 24 till. Det ligger ben överallt. Och så tänder. Nej. Åh. Nej. Åh nej, varför gjorde det? Åh shit, vi kommer krascha nu. Kastar du någonting? Jag råkar kasta en flare. Ja men du kastade ju flares, det gick bra förra gången. Ja. Det är bara tennisbollar vi inte får kasta till varandra. Ah. Fan nice att du kan se logs nu också. Ja. Yeah. Men så du vet Jasmin, när vi... När vi har byggt klart våran båt, den kommer flyga upp i luften kanske. För den är nere i marken nu. Nej då. Så jag tänker springa in i husbåten då. när vi ligger till sista loggen, hoppa då. För det står de här bakom. Jaha. Leave us alone. Leave Britney alone. Vart är de? Hon var här någonstans. Var är du? Mother bitch. Fuck it. Eldyxa! Jag ser inte att du har tänt på den. Jag hör dem, Jasmin. Jag får steg. Där är de! Go away! Åh! Damn, hon fucking... Hålta henne! Ey, Robby says... Åh, jag kan inte hugga henne! Fan! Jag kan inte hugga! Alltså. Där. Där bara. Spamma min left click, det händer inget. Jo, hon hade färg på sin helpuss, ingen färg. Ey, kom hit det här trädet, min jävlar. Vänta, det ligger en logg här någonstans. Men fuck det! Fuck! Ey, det är en kannibal bakom dig! Här ser han försöker, han försöker sticka upp oss. Ser han, han försöker instakilla oss. Där är loggen, jag hittar den. Ja, bra. Hurr! No log left behind. Alltså, det jävla... Bitch! Åh! You mess with the wrong people! All perish! Jag kan inte hugga som du. Ja, jag vet. Då då, herregud! Där ja. Vad fan... Lade du till alla fyra logs? Nej, jag lade bara till två. Vad fan händer med de andra två? Ah, här är de. Eller en i alla fall. Ah, där är den andra. Så. Oh yes, 9-10. Ser du snabbt och gott? Åh, när jag börjar slå såhär segt igen. Det är bara för att du håller i tändaren. Jag släppte nu. Så. Nu. Åh. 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 Jag är förvånad att vi... att vi inte råkar slå varandra än. När vi hugger ner trädet. Eller när vi slår... Det kommer hända. Ja. Åh nej, det är vita berries här. Ät upp dem. Nej. Ät upp du, Jos. Okej, var är de? Upp där vi högg ner trädet. Vart högg vi ner trädet? Häråt. Sköldpaddan. Lade den. Hugg den i huvudet, annars går det inte. Här, Jasmin. Ät dem här. Jag hugger den i huvudet, inget händer. Den står helt stilla nu. Den är beredd. Ah, jag dödar den. Vad händer nu? Här, kom. Kan jag rid på den? Någonting. Kan jag äta den? Nej. Varför dödade jag den då? För ingen anledning. Kom och ät de här jävla berries! Var är de? Det är ingenting här. Jaha. Jaha, det är såna där. Det är inte vita. Vad snackar du om? De är vita för mig. De är inte alls vita. Vad snackar du om? De är så här svarta typ. De är vita för mig. Something is not right. Alltså, måste du fan fixa hur större träden är, desto mer logs får du. Istället för 4-4-4-4 hela jävla tiden. Men vi behöver hugga ner ett träd till. Va? Ett träd till? Hugga. Ja, ett till. Sköldpaddan lever. Bullshit, döda den. Kom du tillbaka?
Den är här, den står här. Oh, wizard, var är du? Där är den. Där är den, kom hit, jag behöver mat. Han gillar ett mat. Bort! Så. Vill du ha den nära eller? Vänta, var är låg sen? Där är den. Åh. Oh. Där, haha, ta upp den här ändå också. Ja, men var är den? Ja, där här. Är den, så. Åh. Oh. Ja, den är bakom det här också, men ja. Är du med? Åh! Kör! Kom in! Åh, oh, den blir upp och ner! Nej, den är rak! Nej, inte för mig, den är upp och ner. Inte för mig? Kanske den är upp och ner. Hjälp mig att knuffa ner! Vad fan, jag knuffar på den här porten! Vad händer om du hjälper mig att knuffa här? Kom till mig. Och så går emot havet. Åh, oh, vad snabbt det går nu! Gör det. Åh! Ni, alltså... Det är snart nere i havet, Jasmin. Hjälp till. Lite. Kolla hur snabbt det går. Knuffar du den nu? Men jag knuffar min. Jag vet, men kolla hur snabbt det går. Åh, vänta! Stopp, stopp. Jag behöver fjädra. Jag ska skjuta pilen också. Ser du? Fjäder. Åh! Oh, jag ber dig, Jasmin. Jag ska flyga upp till månen nu. Kolla på mig. Vänta, hur de använder det? Fjädrar? 5 fjädrar och en stick. Okej. Okay. Jasmin. Vänta där. Är du beredd? Kör, får se. Åh. Åh, oh, det händer inget! Du gör ingenting för mig. Åh, oh, det nej, händer de har fixat det. Åh. Åh, oh, nej! Jo, nej! Kom du hög? Lite. Du kanske måste köta sönder med pilar, jag vet inte fan. Ah. Oh. Nej, det funkar inte. Nej. Åh, oh, hjälp mig! Den sitter fast på några stenar. Whoops. Ah, fuck det här.